Vi har nu kommit till Fillingsåsen i Ore skogsrike. Där ett intet ont anande koppel av naturvärden, rödlistade arter av olika kulör, till exempel den här ringlaven som är så död den kan bli på den här förröjda granen den annars upp. Ja, en högt död ringlav. Hotklassad lav, ringlav. Som hänger oss länge här. Här sitter den ganska mycket på den här. Och den lever fortfarande. Den missade man när man röjde bort naturvärdena i den här kantskogen, sumpkantskogen. En lokal med väldigt mycket förekomster av ringlav. En väldigt viktig lokal att bibehålla. Ja, ja, men det är så här de gör. För att de kallar det för omvänd naturvårdsgallring då. Och bolaget har ju som en idé eller som en filosofi att istället för att slutavverka, det här är ju en gammal skog som egentligen ska slutavverkas, den är 120-140 år gammal, alltså i ren beståndsålder, troligen ännu äldre ur en ekologisk ålder. Men istället då för att slutavverkningsanmäla, för att gör man det då har ju Skogsstyrelsen 6 veckor på sig att sticka ut och kolla på skogen. Och göra någon bedömning ifall det är nyckelbiotop eller inte. Och när mellanskog då själva inser att det här är en skog som troligen är skyddsvärd egentligen. Så vill de inte göra en avvänjningsanmälan. Utan då åker de ut och gallrar skogen, för det behöver de inte anmäla. Och med gallringen då så förstör de naturvärdena. Och sen ett år eller två år senare så avverkningsanmälar de skogen till Skogsstyrelsen. Och det är nog Skogsstyrelsen åker ut och tittar på detta. I och med att det finns massa arter då som ligger på artportalen för den här skogen då. Då ringer ju en klocka i Skogsstyrelsens dator. Och då åker de ut och då ser de att okej, skogen är genomgallrad och naturvärdena är förstörda. Så då kan inte göra någon nyckelbiotop ändå. Och då passar ju mellanskog på att slutavverka skogen istället. Då. Så att man gör allt det här i två steg. Ett steg i lundom. Alltså man inte bryr sig om sina egna miljöcertifieringsregler och sitt sektorsansvar att ta hänsyn till miljön och ha kunskap på bolaget när det gäller just naturvärdesbedömningar då. Och sen så ser man till då att hugga och förstöra naturvärdena. Och sen andra steget, då kan man slutföra själva skövlingen då. Genom att Skogsstyrelsen inte kan göra nyckelbiotop på grund av att den redan är påverkad av en gallring. Så att det är ju, man kan säga att det är ett litet lönnmord. Det är ett sånt här smygande bakom kulisserna för att komma åt de sista naturskogarna i landet. Det här är ett klockrent exempel på ett ansvarslöst skogsbruk. Det är miljöcertifieringar, ska man säga, bara är fina ord på pappret. Det är sektorsansvar är fina ord på pappret. Det är jämställda miljö- och produktionsmål, bara är bajsprat. Och sen, man kan säga så här att skogsnäringen i form av mellanskog i detta fall då, visar sitt rätta anlete. Ett anlete som inte någonsin har brytt sig om naturen och miljön egentligen, utan det handlar bara om att tjäna pengar på skogens ekosystems bekostnad. Det är en skandal. Det är en stor skandal här.